2258 C ska jag göra nu då, eller 5118 C naturligtvis också. Vi kan börja med att addera ett där. Addera ett. Så har vi C skriver jag här. Så har vi ruten ur x plus 1 är lika med x plus 1. Vi tar ruten ur av båda. Så har vi x plus 1 är lika med x upphöjt till 2 plus 2x plus 1. Minus x där, minus x där, minus 1 där, minus 1 där. Så har vi 0, x upphöjt till 2, minus x. Och sen har vi x, x minus 1. Så har vi x av 1 är lika med 0, x av 2 är lika med. Det är lika med 0. X av 1 är lika med, x minus 1 är lika med 0, då blir det x är lika med 1. Ja, skulle vi testa den? VL är lika med HL. Eller vänsterled är lika med högerled. Jo då, rutan ur 0 plus 1 minus 1 är lika med 1. Så har vi, nej, den aldrig blir. Nej, är lika med 0. Jo, förlåt, det var förhastat. Minus 1 är lika med 0. Så 1 minus 1 av 0 är lika med 0. Bra. Det går bra med den. Där är nästa. Rutan ur 1 plus 1 minus 1 är lika med 1. Och det är aldrig blir. Därför att rutan ur 2 är mer än 1. Inte 2 i alla fall. Så blir det inte. Så det är bara den här som är roten. Jag missade en sak här. Ja, det ska vara positiv där, så måste vi ha negativ där. Så vi ska titta nu då. Här igen. Negativ 1 adderar med 1 minus 1 är lika med minus 1. Så. Och det här är 0. Och då är det lika. De blir lika. Det här är 0. Den här är 0. Försvinner den. Så minus 1 är lika med minus 1. Bra. Då har vi bägge två. Förlåt för det. Att jag missade där.